Hej, välkommen till episod 4, del 4. Jag tänkte jag skulle spela in den nu. Ja. Hörni, från min telefon. Ja. Jag ska starta timern nu. Jag tror den inte varit så lång den andra. Annars delar jag på den. Ja. Men kan du starta timern? Kan du starta 10 också, det? Det ligger på klockan. På klockan ligger 10 saker, det. Åh ja, det var han död. Nu fick vi en apprendis här. Japp. Då har jag startat timern. Typ där. Så. Och så här är den igen. Jag vill inte ha den hela armen. Så trycker vi där och så fortsätter vi. Quick save. Och då är vi inne. Nu är vi här. Jag ska se. Nu kommer vi snart till det där vi ska sätta Golden Claw, om jag minns rätt. Jag tror i alla fall det. Fan. Kom då. What? Så ja, så ska det se ut. Fortsätter vi här. Vart hit ska vi ha. Vi kan ta lämskriv. Plopp. Plopp. Och så plopp. Så, fortsätter vi. Inte sneak. Nu ska vi lämna en Golden Claw här. Men jag tror det är så. Uggla vet jag att det ska vara. Så tror jag ska. Jag vet att det finns påkron, men jag orkar inte kolla. Nej, det är så här. Så kan det också vara. Jag kollar istället. Så mycket fel av det.
Det gick i alla fall att se. Jag visste att det var den andra ordningen. Tror jag att en uggla ska vara längst ner, men... Japp. Nu är jag i alla fall rätt. Så ja. Ha. Det är gott. Så fortsätter vi. Ja, vi ska inte en Dragonstone. Just det, de är till en boss snart. Eller typ... Nu... Ja, nu. Nu vi möter en boss. Säg inte att jag sprutar upp inga nu. Nej. Det gjorde det inte. Här har vi ett ord nu om jag minns rätt. Så ska vi se upp. Ska vi kolla här på inventory om jag har lite potions. Magica. Så ja. Så den bara tappar av den automatiskt. Dragonstone. Det var ganska bra. Den tar jag. Och så byter jag ut det mot det jag har. Är det så? Så nu ger upp här. Och skyndar oss ut. Och då har vi klarat detta. Och jag kan avrunda till när jag väl har kommit ut nu väl. Nej, för det är ett par minuter. Jag tror det är hit så. Då ska vi in här. Pengar. Healing kanske jag borde sätta 5 på. Så. Ja, nu är vi ute. Ups, så. Ska vi se om vi ser någonting härifrån.
Nej, men nu teleporterar vi oss härifrån. Det finns ingenting bra på den här vägen tycker jag. Nej, inte dit. Hit. Och med det avrundar jag nog. Tack för att ni har kollat. Hej då!